Det här, det är en guldklimp för tjuvar. Det är en katalysator, en del av avgassystemet på en bil. Och den senaste tiden så har de här blivit stulna som aldrig förr. Det här gör att polisen tvingas jobba på helt nya sätt för att stoppa tjuvarna. Men det innebär också att vissa bilägare då blir inte bara bestulna en gång, utan gång på gång på gång. Man blir riktigt förbannad. Man blir av med bilen under långa perioder. Det är en kostnadsfråga. Man måste hyra bil om man ska iväg någonstans. Rättegångar, polispapper. Det är jättemycket jobb. Vi kan ta maj månad som exempel. Under maj 2019 stals inte en enda katalysator i Sverige. I maj 2020 däremot stals 236 stycken. Och i maj i år stals 1023 katalysatorer i hela landet. Mönstret är samma om vi tittar på de västra och södra delarna av Skåne. Under 2019 så stals bara 17 katalysatorer här nere. Året efter ökade stölderna med över 5000%. Och hittills i år, fram till och med den 31 maj, så har det stulits nästan lika många katalysatorer som under hela 2020. Och då är vi inte ens halvvägs genom året. Det här innebär stora kostnader, både för bilägare och för försäkringsbolag. Enligt den beräkning som Larmtjänst har gjort så kostade katalysatorstölderna under 2020 ungefär 65 miljoner kronor. Och de här stölderna, de går fort. De kan ske när som helst, var som helst, till och med mitt på ljusa dagen, mitt bland folk. Det går till så att man hissar upp bilen med en domkraft som man medför. Sen kryper man in under och så sågar man av katalysatorn med en vinkelslip eller en tigersåg. Det går på ungefär en minut skulle jag tro. Så varför är då en katalysator så himla stöldbegärlig? Jo, det beror på att varje sån här grunka innehåller mellan 1-5 gram av det här. Detta är palladium. Den här metallen är nästan dubbelt så värdefull som guld. Och den används inuti katalysatorn för att rena avgaserna. Inuti katalysatorn så finns också andra ädelmetaller, till exempel platina och rhodium. Och priserna på de här metallerna har skenat. Värdet på palladium har nästan sexdubblats på bara några år. 1 gram palladium kostar nu nästan 800 kronor. Och rhodium har haft en ännu tokigare prisutveckling och mer än 30-dubblats i pris på bara ungefär ett år. Tidigare så har vi betalat ungefär 700 kronor per katt, men de senaste åren så har priserna ökat kraftigt på ädelmetallerna och därför betalar vi i nuläget mellan 2,5 och 3 000 i genomsnitt per katt. Det här är Mikael Rosendahl, ingenjör på Arkmetall i Dalarna. Varje år så återvinner Arkmetall ungefär 150 000 katalysatorer och smälter ner dem för att utvinna ädelmetallerna. För några år sedan så var våra inköpare på en inköpsvända i Skåne, och när de stannade i Malmö för natten för att ta in på hotell, så när de kom ut på morgonen så hade katterna som de hade köpt dagen innan blivit stulna direkt ur bussen. Att de här ädelmetallerna har stuckit iväg i pris beror i grund och botten på utbud och efterfrågan. Kina och Europa till exempel har satt strängare krav för sina utsläpp, vilket gör att behovet av katalysatorer är stort. Samtidigt så finns det väldigt få gruvor i världen som utvinner de här metallerna. Vi kan ta palladium som exempel. Varje år utvinns ungefär 200 ton palladium i världen, främst från Sydafrika och Ryssland. Men bara bilindustrin konsumerar nästan 300 ton palladium årligen. Och det här gör att marknaden för återvinning har blivit glödhet. Våra inköpare får ju i princip dagligen, och även andra på företaget får ju veckovis samtal från privatpersoner som vill sälja katalysatorer till oss. Men vi handlar av princip inte med privatpersoner. Polisen ser två typer av tjuvar kan man säga. Den ena typen bor i Sverige och säljer vidare katalysatorerna på olika sätt. Och den andra typen är internationella stöldligor. Ja, en del av tillgreppen upptäcks vid utresekontroller i våra hamnar där man försöker föra ut katalysatorer ut från Sverige för att utomlands då kunna utvinna ädelmetallerna. Stefan Peine är polis och jobbar bland annat med att kartlägga katalysatorstölder. Han säger att om polisen inte tar tjuvarna på bar gärning så kan det vara svårt att bevisa att en katalysator är stulen. Till exempel tidigare i år så grep polisen 7 män när de lastade in över 1000 katalysatorer i en lastbil. De här männen blev misstänkta för grovt häleri, men nu har utredningen lagts ner.
juridiken tillåter inte oss att gå vidare med häleri när vi inte kan styrka det ursprungliga brottet, det vill säga stölden. Alltså kan vi inte härleda katalysatorn till den bilen som den har suttit på, så kan vi inte heller styrka den ursprungliga stölden, och då faller häleriet. Vad polisen i Skåne gör nu är att försöka jobba mer som den brittiska transportpolisen. Storbritannien har också drabbats väldigt hårt av katalysatorstölder. Men vad polisen har gjort där är att de har byggt upp ett nätverk. Polisen samarbetar med flera olika aktörer inom bilbranschen. Dels för att hämta in information, men också för att försvåra för tjuvarna på olika sätt. Vissa bilmärken och bilmodeller är mer åtråvärda än andra för tjuvarna. Vissa bilmärken till exempel, där sitter katalysatorn mer exponerad under till och är lättare att såga av för tjuvarna. Och på vissa äldre årsmodeller så finns det katalysatorer som innehåller mer palladium. Det här gör att vissa bilägare, de utsätts för stölder flera gånger. Min fru parkerade på en vanlig parkering i Arlöv. Var borta mindre än en timme och sen när hon kom tillbaka så var hon ju borta. Vi har valt att inte visa Jans ansikte eller skriva ut hans efternamn. Och det beror helt enkelt på att han är rädd för att tjuvarna ska känna igen honom. Jan har fått sin katalysator stulen 3 gånger, senast för bara några veckor sedan. När vi träffade honom så var hans bil fortfarande på verkstad. Han har dessutom blivit utsatt för flera stöldförsök och har tagit till egna metoder för att hålla tjuvarna borta. Jag har ju satt stenar under bilen för att försvåra. Tar en promenad varje kväll. Jag har suttit i bilen på kvällarna. Har även satt ut ett rörelselarm, en detektor som känner av rörelser under bilen. Det verkar ju som att du har en bil som är väldigt populär bland katalysatortjuvarna. Varför byter du inte bara bil? Jag vill inte anpassa mitt bilval efter tjuvar, helt enkelt. Jag vägrar göra det. Katalysatorstölder ser tyvärr inte ut att vara en övergående trend. Om man tittar på ädelmetallpriserna så verkar det som att de kan fortsätta att ligga högt ett tag framöver. Enligt den information jag har fått de senaste månaderna så tyder allting på att de här höga palladium- och rhodiumpriserna kommer att vara kvar och kanske även fortsätta stiga. Men elbilarna då? De kommer väl att lösa allt det här, kanske du tänker? Ja, elbilsförsäljningen ser ut att gå mot ett rekordår 2021. Men om vi tittar på nybilsregistreringen förra året så ser vi att det fortfarande säljs väldigt många bensinbilar och väldigt många hybridbilar. Och hybridbilar, de använder katalysatorer. Regeringen vill fasa ut fossila bränslen senast 2040. Men det är inte direkt i övermorgon, så vad kan bilägare göra för att skydda sig mot de här stölderna här och nu? Ja, det absolut säkraste är ju såklart att man har möjlighet att förvara sin bil inomhus i ett garage. I övrigt så finns det stöldmärkning att tillgå som man då kan märka upp att man använder. Och förhoppningsvis så kan det avskräcka tjuven då ju. Och sen så tipsar polisen